Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Nummer 3 Elof Palema öppnar bra. Det gör också nummer 5 Imperator. Där bakom sedan nummer 2 Dynamite Light. Som fjärde nummer 8 KB Millansson. Utvändigt där nummer 9 Habergs Viking. Invändigt sedan nummer 1 Too Late. Leder gör nummer 3 Elof Palema. Före 5 Imperator. Utvändigt där nummer 9 Habergs Viking. 500 meter en 11,8. Då har vi haft galopp för nummer 7 Cherry Key. Sista varvet börjar med 3 Elof Palema. Diskvalificerad häst nummer 7 Cherry Key, Johanna Strandberg. Följs av nummer 5 Imperator som utvändigt tar 8 KB Millansson. Sedan invändigt nummer 2 Dynamite Light, i andra spår nummer 4 MT Nordic Spirit. Sedan nummer 1 Too Late, 10 See You in Heaven, 6 Barnacle. 1000 meter en 13,1. Där framme nummer 3 Elof Palema under press av nummer 9 Habergs Viking. Mellan hästar sedan nummer 2 Dynamite Light. In i sista kurvan så har nummer 9 Habergs Viking tagit över ledningen. Jagas nu av nummer 2 Dynamite Light. Nummer 9 Habergs Viking, längden före nummer 2 Dynamite Light när hästarna når upploppet. Nummer 9 Habergs Viking och nummer 2 Dynamite Light. Invändigt nummer 9 Habergs Viking, utvändigt nummer 2 Dynamite Light som försöker här 100 meter kvar. Kommer också något närmare men fortfarande 9 Habergs Viking. 2 Dynamite Light närmar sig hela tiden och det blir hårt i mål!